Hur var Funky? Öppna en helt ny värld med UB Funkies. Med det här nya PC-spelet kan du upptäcka mängder av spel och äventyr. Spela massor av spel. Ändra din Funky och öppna nya världar. Ju fler Funkies du har, desto längre når du för att besegra Master Locks. Spela UB Funkies. Det finns fler än 40 olika Funkies. Samla allihop.